Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Trigger till Kim Johansson, till Erik Nyström. Och Nyström hittar Kim Johansson. Och det är en fin räddning av Marcelo Gustafsson. Viktor Öhman, och det är väldigt nära styrning på... Det är Erik Nyström. Snabb passning in i mitten. Och det är Peter Krieger som gör 1-0 för Västerviks IK. Tiden 11:05. Passning på blad från Bårdsson till Johansson. Till Kim. Ken Jäger som gör 2-0. Borg kommer långt. Bra, härlig energi från Vikås när man tänker skottet. Att det är den 8-9 spelare här som... Och i alla fall... Borg kommer öppna, men det är en avvaktande utvisning. Och lite hästen går till attack. Han var krek. Spångberg kommer långt. Jerselius och Spångberg kommer loss med pucken. In i mitten, och där är det reducerat. Ska styra det. Sundin gör en riktigt dum passning, och då är det chans till ytterligare ett mål.